är flera som har efterfrågat second hand guider i butiker. Och idag ska ni få följa med till en av mina absoluta favoriter här i Lund, som är Erikshjälpen på Öresundsvägen, där de har super mycket fint. Häng med! Vi behöver definitivt en kundvagn. Ja, vi behöver en kundvagn. Så att du slipper gå runt och bära kandelabern själv. Nu till det viktigaste. Vad är det? Ja, fika! Jag köpte för någonting. För det första, jag har beställt ett linnekuddfodral via Tradera. Och jag behövde en innerkudde. Då hittade jag den här i samma storlek på Erikshjälpen. Kostat 36 spänn. Och ska visa er här. I den här finns en innerkudde i lin. Jag tror det är dynstoppning. Om jag hade gått till vilken inredningsbutik som helst egentligen, så hade jag dels fått betala mer och antagligen för någonting i polyester om man inte vill betala super mycket pengar. Men här är liksom en linnekudde med mysig stoppning som jag fick för 36 spänn plus att jag kan skänka det här fodralet vidare. Så det är ett jättebra förslag om ni behöver innerkuddar. Det finns ofta väldigt bra second hand, i alla fall till de vanliga måtten. Den här är 50x50, så det är inte jätteovanligt. Sen tänkte jag även visa en aromalampa jag har köpt. Jag har försökt hitta en bra aromalampa hur länge som helst. De har ofta varit slutsålda i ekobutiker av någon anledning. Det är väl andra som tänker den tanken. För jag har en del eteriska oljor här hemma. Jag använder ju inte några andra dofter här i hemmet riktigt. Så tänkte ha lite lavendel till exempel i den här. Den kostar 20 spänn. Super nice. Sen köpte jag en klassisk clutch i svart läder.
Den kanske ni såg också i klippen från butiken innan. Jag har velat ha en liten väska jättelänge, en klassisk liten väska. Jag har ju inte så himla många väskor. Även om jag gillar att variera min garderob så känner jag att väskorna är inte riktigt min grej. Så jag har... Ja, jag har för det mesta tygpåse egentligen. Jag har en väska med fransar som jag la upp för ett litet tag sedan, som jag köpte second hand, som är ganska stor och som man just kan ha över axeln. Och så har jag en brun väska också som är, den är, det är en liten väska men den är ändå så pass stor att man får plats med det viktigaste. Så den är superbra. Men så vill jag ha en klassisk svart. Och den här tänker jag också att man kan ha på fest och liknande. Den kostade 49. Jag vet inte om jag sa det, men aromalampan kostade en 20. Så det är... Man kan verkligen finna second hand. Sen har jag köpt en korg. Den kommer ni se framöver när jag gör videos om hållbara presenter. För jag tänkte använda den till det. Den kostar 35 spänn. Sen har jag köpt såna här små skålar. Som jag tänkte ha som godisskålar. Eller ja, om man vill ha olika grejer till middagen. Hackade grönsaker och så. 14 kronor styck. Jag köpte 3 stycken. Det är en väldigt bra storlek för det första och en väldigt fin färg. Sen hittade jag en klänning från Gant. Det är en omlottklänning så den är lite svår att visa så här. Men jag kan visa mönstret i alla fall. Och den är i... toppen skick verkligen, inga noppror, ingenting. Jag gillar ju både blommiga klänningar, lite mer naturtoner och omlottmodeller. Så jag tror den här kommer komma väldigt väl till användning. Den kostade 189. Och sen fyndade jag lite tomtekläder till barnen. Just säsongsgrejer, eller egentligen inte säsongsgrejer men högtidsgrejer, typ sådär. Lucia-kläder, saker de har till en sommarfest eller Halloween och sånt kan man ofta fynda superbra begagnat. Här köpte jag tomtetröja, tomtebyxor och luva. Då kostar de liksom, den här kostar 6 kronor och så kostade plaggen 15 kronor styck tror jag. Ja, precis. Och sen när man är klar med dem så kan man skänka dem vidare igen. För de flesta stora second hand-kedjor förvarar grejerna till nästa säsong. Istället för att man ska gå och köpa nytt varje år och också förvara det i jättelång tid. Med barnkläder så används det ofta bara en gång. Och man vet inte om de har samma storlek under den säsongen ändå. I och med, vi har till exempel ett barn som är fött i februari och ett i augusti. Så vi kan ändå inte återanvända grejerna. Sen hittade jag ett par... röda byxor från Polen och Pyret. Vanliga röda byxor. Som ska vara extra byxor till dagis. Och vad ska vi visa nu? Jo, jag kan ju berätta om den här som står bakom mig. Jag hittade en kandelaber för 30 spänn. Som är i metall, vitmålad metall. Den har lite skavanker men ingenting som jag tycker stör. Och... för oss att ha ljus på bordet innebär att barnen ofta pillar på dem. Så jag har tänkt att jag har velat ha en kandelaber jättelänge för att få upp det från golvet. Och den här går att använda vanliga ljus i. Så jag tror den kommer komma till jättestor glädje. Jag tror den kommer passa bra här. Sen har jag köpt en diktsamling. Nils Ferlin. Både en väldigt vacker bok och... jag hoppas bra innehåll, jag läste bara några få dikter. Och det som är spännande med den här, jag gillar ju gamla saker som ni har märkt. Här står det, Yvonne lyckönskas till studentexamen samt en ljus och lycklig framtid av faster Inga, farbror Erland och kusin Marianne. Så om någon känner personen som har fått den här så är det såklart varit jätteroligt. Dels är det ett blad och sen är den väldigt vacker... målning här i. Och skicket är faktiskt jättebra. Om ni ser. Den har ju gulnat lite men nästan inga slitningar överhuvudtaget. Sen har jag köpt 2 böcker till som jag tyvärr inte kan visa. För de kommer vara julklappar.
Så det var allt för den här gången. Som ni förstår så behövde jag en kundvagn. Nej! Jag har ju glömt att visa en sak. Som ni har märkt så gillar jag gammalt porslin. Och jag hittade koppar som går i precis den stilen vi har på allting annat. Och jag hittade även en liten kamma som man kan ha till i samma stil. Och jag tänkte också tipsa er som ska ha kalas framöver att köpa porslin second hand och faktiskt skänka det vidare om ni vill skippa engångsartiklar. Eller om man vill ha en back som står i källaren med lite extra koppar och sånt. För att det finns så fruktansvärt mycket kvalitetsporslin. De här är handmålade så de går tyvärr inte att köra i diskmaskin. Men det finns också koppar som antagligen går att göra det. Kolla då så att det inte finns liksom handmålade detaljer. Och de här kostar liksom 12 kronor styck med fat. Så det är väldigt prisvärt om man vill köra zero waste på kalaset. Jag tänkte göra en liten guide med hur vi gör för att skippa skräp under kalas överhuvudtaget. Så det var allt för idag. Jag hoppas att ni vill följa med och att ni vill prenumerera på min kanal såklart om ni inte redan gör det. Ni får jättegärna gilla videon om ni tycker om den. Och ni får jättegärna kommentera om det är något mer ni vill se framöver. Så hörs vi snart igen. Ha det bra! Hejdå!